själv då? Ja, men alltså, det var ju två första överordna jag var på när jag var i syd då. Och Karro och Jim, alltså de var så jävla elaka mot varandra. Ska man inte som lag kunna ventilera sådana saker? Jag ska säga så här. När du kommer hem till Jönköping, ja, så ska du åka till Stadsbiblioteket. Och det finns en bok som du ska läsa. Vilken är det? Hur man får kamrater. Punkt, slut. Jag gillar inte när folk är såna och håller på att käfta. Jag går gärna undan när folk håller på så. Men var kommer den här konflikträdslan ifrån? Kan sitta långt ner i rötterna sedan barndomen. När man var mobbad när man var liten. För att inte, jag var inte som alla andra. Så att, jag tyckte det var svinjobbigt att sitta med där och lyssna på allt sånt där skit. Men det jobbigaste perioden var ju när framförallt Johan och Lillemor höll på. Kan man ha en massa åsikter kring mathållningen och är orolig kring matransonerna, då får man hjälpa till att leta mat själv också. Men det var mest att jag tyckte vi skulle bara ta två kokosnötter till frukost idag inför tävlingen och ta och spara maten till sen. Alltså allt små hackande och petande på saker och... Det är liksom lite din way or the highway ibland. När jag försökte hjälpa till så blev det fel att då hackar de på mig mer. Du kastar inte in älverna. Till slut att man bara skulle försvinna ungefär. Mycket små saker, mycket små ord som kan göra mycket grejer. Framförallt från, ja men att när man var mindre, att man var lite utsatt och så... Mm. Så fick man de känslorna tillbaka. Så det var drygt. Mm. Det var en pain in the ass tid. Men från det här äventyret kommer jag att ta med mig mycket sorg som jag har lidit igenom. Men framförallt alla goda minnen som har varit från de här öarna. Och att man blir, alltså man blir inte kanske sig själv. Eller man blir sig själv på något annat sätt än man kanske har tänkt sig från första början.